Hjärtligt välkomna till 2016 års utdelning av Publishingpriset. För pompöst format, dynamisk layout, samtida typsnitt och illustrationer som är sobra, kaxiga, vräkiga och eleganta. Cool, skriver juryn. Vinnaren är tidskriften Författare! Välkomna! It's Saturday night, will you read my book? Took me years to write it, will you take a look? Grattis, vad roligt! Fantastiskt, vad glad jag blir. Mitt fackförbundstidning alltså, det är roligt måste jag säga. Väldigt roligt. Ja, jättekul. Välkomna, grattis. Ställ er här i mitten, varsågoda. Tack. Hej allihopa. Hallå. Hej. Alltså, okej, så här stor och luftig blev den. Ja. Den får knappt plats hemma hos mig. Det behöver väldigt mycket plats. Hur tänkte ni? Det var meningen. Ja. För i tider då många andra tidningar blir mindre och liksom mattare så tänkte vi, nu gör vi något annorlunda. Men det är bra om ni får prata om det här, ni som har format tidningen, tänker jag. Jag vet inte om det är så mycket att säga. Vi ville liksom göra ett statement och vi visste att vi inte kunde göra säkert tjock tidning. Så då gjorde vi en väldigt stor tidning istället. Svår så var det inte. Vad har ni fått för reaktioner av medlemmar, av läsare? De har varit väldigt blandade. Som allting som är stort och annorlunda så var det mycket reaktioner, mycket känslor. Alla har någonting att säga om färg och form. Så både ris och ros, men vi är otroligt stolta över denna tidning. Ja. Och för vår chefredaktör och vår byrå. Jag tycker också att hela känslan är helt annorlunda. Den känns mycket mer så här att den gör anspråk på att faktiskt vara så mycket större, så spännande innehåll. Vi ska inte snacka för mycket om det här för att jag vet att tiden rinner ut. Men ja. Nej, men jag vill bara säga det också, att tidigare så hade ju vår tidning varit mer inombord så att säga, inom själva förbundet. Och så ville vi göra en tidning som skulle nå ut mer, och det finns ju inget bättre sätt för oss än att få det här priset. Så tack så hemskt mycket. Men det är ni som är värda det. Tack så hemskt mycket och gratulerar! Grattis!